Det är Nyborg som biter sig fast i anfallszon. Och där har vi även 2-0. Lite snöpligt mål, men vassa från Sandberg. Här kommer Savi Lahti. Och han gör kyligt, det är jättesnygg dragning. Backen hinner inte hem där, Tom Johansson, utan Savi Lahti gör 4-2 till Nybro. Ja, det gör han mycket snyggt där, det är ju... ...faktor med Nybro kubba emellan. Jukt Fiala till... Savi Lahti, men lite på hård. Kommer ett skott, och det sitter Savi Lahti på ett direktskott i powerplay. Det är 5-0 till Nybro. Var boxen? Ja, och förflyttningen på målvakten är inte optimal heller, för att då kan sätta fart genom Savi Lahti. Väjonen vill ha den på högerkanten. Där kommer Kocken och där har vi målet! Det var mycket fint spel av Nybro. Mycket fint spel. Ja, vi har sett kvällens andra powerplay-mål. Till Olsson! Stolpen! Mål! Slanischenko. Savlaki, skjuter! Slanischenko till Savlaki som stänker in 1-0 för Nybros del. Ja, han kom väldigt ett maskerat skott av Savlaki som också kan bidra lite mer. Skjuter där, det är mål, lite styrning. Man lägger pucken på mål och är det inte Savi Lahti som slår in kvitteringen framför Robin Kristoffersson. Ja, precis. Jag ser på det, Erik Lindström med pucken. Skjuter det tak och Savi Lahti, han klipper till på lite vinst och förlust. För sin försvarare. Savi Lahti, 2-2, 2-3 kanske för en stund. Savi Lahti, Savi Lahti! Savi Lahti gör 4-3 till Nybro. Hemmalaget i ledning igen. Märklig bana. Brandhammar ner bakom förlänga mållinjen till Hannes Johansson. Ställer in framför. Och då är det mål! Det är Eero Savi Lahti! Så här gick det till. Hannes Johansson vänder bort och ser en bra passning mellan... ...en minut är kvar här faktiskt. 5-3 läge för Nybro. Savi Lahti till spel, och Savi Lahti skjuter mål! Rätt upp i taket! Så ska man göra det. Väggen till Savi Lahti, och så kliver han inte in i skottlinjen tillräckligt väl där.